Slås den där, tas den undan, nej, den nickas i mål! Vi har en drömstart för gästande IFK Malmö. Mohamed Zakaria Kairane alltså, nummer 26, som stångar in bollen. Fin liten tunnel ser ut som där från Wikströms del, Henningsson. Kan han vrida loss, gör det skickligt. Henningsson har en härlig energi när han väl är på spelhumör. Nagilic, fint väggspel direkt där med Monson. Nagilic kommer lite väl långt ut, snett inåt bakåt och där har vi Job som skjuter. Man har en fin skarv, Job in framför, skjuter och så en jättefin benparad. Job visar sig i innerposition där. Väljer man spelvändningen ut brett på högersidan där. Henningsson tar emot, skjuter. Bollen täcks ut, har hemmahörandes i Danmark och spelar för IFK Malmö. Kasper Monson här, vinner boll, släpper ut Henningsson. Vad gör Henningsson? Håller i, släpper på Wikström som trycker in bollen på ett där och så fastnar den och så nästa skede Kasper Monson! Så han släpper tillbaka på Danris där. Sticker fram bollen på Adam Strömqvist, nummer 12, som ligger konstant spelbar mellan linjerna. Gästerna anfaller och avancerar och så är det mål! Oskar Jönsson får avancera alldeles för enkelt och ostört. Knackar ner dem på backen där, Henningsson. Elegant löst. Damfa bara spelar vidare, fint gjort, Job, och så är det flera spelare på språng, håller i Job, går ut sida, spelar in där och så rinner den igenom Monson i nästa skede, kommer han åt bollen. Letar, väggspel med Politanovic, fint spelat, Monson skjuter, lågt. Väljer att gå via Linus Svensson och så hittar man spelvändning åt andra hållet, Damfa går upp, nickar fram den, Job, och mål! Hovakar Job! Reducerat för KFCs del. Viktigt där, precis före paus. Spelat här Abdi ut brett där då till Rindom. Spelar in den där, Strömqvist håller i och så är man på väg att såga sig fram och så skott och så räddning och så skott i mål! Svarar direkt gör de gästerna i IFK Malmö. Emil Johansson alltså, aj aj aj. Spelvändning att vänta här då, eller omställning rättare sagt. Egbedi. Letar djupledsalternativ, sticker in den där centralt och så kommer Rindom där och så räddas bollen innan den når fram till mållinjen och Samuel Wikström. Slås där, ganska långt, Rundqvist ute och så skott och det är blockerat ut till ny hörna som senast ute på den här sidan. Vidare till Wikström här, skjuter in i spelet där och Max Rundqvist nere med en hand. Kommer ny hörna här och Monson. Och så nickas Jabne. Vad händer? Andra boll dampar och bollen tas undan på mållinjen. KFC-spelarna vinkar på att den... Monson och så nick i mål! Bobakar Jog! Vänsterfot och så ett alternativ här. Hoppar över, det är Monson själv som slår den igen. Och så Rundqvist boxar undan Politanovic. Och så ner, Alsen försöker spela fram den, Job där inne och letar efter ett hattrick. Han är inte vid bollen. Går på avslut, där blir det ju till och med inget fot här på de fasta i andra halvlek framförallt. In med nästa där och så kommer Job upp. Ett IFK Malmö huvud i vägen. Även om man leder ju såklart är det alltid att föredra, men just att man är så desperat behov av poäng och är lite skakade för tillfället. Och så kommer Job och skjuter i mål! Vi har 3-3! Det är hattrick! Bobakar Job! Hattrick-skjuten. Håller i, vad gör han? Går han insida? Jajamän. Letar, letar, letar. Samspel där med Monson. Släpper ut med en fin klack och så inlägg lågt. Dampa, håller i, vänder om och försöker skjuta. Ska där och Damfa och så Nagilic smyger upp där bakom och Johan spelar in bollen där till Monson. Som har ett jättefint läge att trycka dit. Längre uppspel här, Damfa. Så får han tag i bollen och kanske. Damfa kommer loss, friläge och man Damfa och så har vi en jätteräddning. Sen delar yta där målet att gå på, man får en bra träff. Går just på avslut där, så är det Lunde med. Jo. Så har vi lite yta här när man snubblar i KFC-led och så skott. Och det är en jättefin räddning av Cederlund.
Täckande skott och så är det omställningsläge här. Nu gäller det att man är med i KVC. Kasper Nilsson satsar in där. Blev av med bollen. Kommer inte åt den rätta sagt. Spelar upp mot Fartag. Johansson löper centralt. Får bollen där. Johansson! Och det är en sista bryt. Jobb i nästa skede. Skickligt att få ner bollen. Stark i kroppen och så trycker de iväg. Det är ju tre KVC-spelar mot en försvarare om de har farten uppe. Och Madampa springer. Fjällbyn finns på motrytan. Och Madampa trycker bollen där. Inte förbi. Täckande försvar.